Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen med Stashrik. Det är jag som är Dameboy. Vad i hela friden gör vi idag? Jo, vi ska kolla på Palworld. Jag såg det här spelet så tänkte jag, men vad i hela friden är det här för någonting? Det är verkligen typ en Pokémon-klon fast med vapen. Jag vet inte, det ser jättelöjligt ut, men lite spännande. Jag tänkte, vad tusan, vi kika på det här. Och vill ni se mycket med det här så lämna gärna like, kommentera och såna grejer. Och ni som har kört det, ni kanske har koll på vad i hela... Där är ju en katt i va? Kan jag göra någonting? Jag har precis slagit igång, jag gjorde en karaktär. Det var inte... det var inte så många ansikten som jag tyckte var som lik mig. Men jag bara, ja, men lite grann, kanske. Jag vet inte. Okej, build. Jag kan bygga grejer. Det är alltså jättespännande. Jag har ingen aning. Wood. Okej. Okay. Kan jag gå och slå? Ja, okej, jag kan slå. Men det vill ha träd någonstans. Vad är det här för någonting? Oh. Jag har levlar i det här också. Säger jag som jag borde vara på. Unlock fast travel. Acquire one technology point. Okej. Okay. Okej. Okay. Men du, det här är ganska stort. Det här är ju ett online. Man kan ju köra på server och grejer med kompis. Jag gjorde en server så jag potentiellt skulle kunna bjuda in någon annan sen. Men just nu så är det bara jag. Kan jag ta upp sten också? Är det en grej? Det ser ut som en... Use technology point to unlock new items to facilities. Hur gör jag det? Hur? Var? Part technology? Okej. Okay. Oh, de här kanske jag vill ha. De har jag. Okej. Så här, structures. A pal box. Pal sphere. Capture pals from a throne. Oh, då måste jag ha palladium fragment stones. Okej, okay, kan jag bygga caps och grejer? Det var ganska mycket grejer man kan göra. Okej, okay. Pal deck. Och de här de såg mig när jag vaknade i spelet. Lambal, det vill man ju ha. Hej, är du här är någonting? Du gissas vad hög volymen var för mig. Jag måste sänka det för mig själv i galen. Okej, jag har stat point. Men hur ändrar jag stat? Det måste jag sätta någonstans. Inventory, party, technology, power, guild, options. Hur har man... Oh! Tab. Fast det är inventory. Det är inte heller. Det var ändå fel. Eller kan jag ändra här? Enhance. Oh, enhance! Oh! Åh, det kan man ganska mycket. Vad vill man ha i det här? Vill man använda det? Kan jag öka attack? 2! För 100 mer HP. 2 mer... Vad får jag stämmer då? 10. Work speed. Weight. Jag kan bära. Det vill jag ha lite extra. Där kör vi. Sån är jag. Hej, är du en NPC? F, tak. Åh, tyvärr. Det var så oberedd. Alltså, är det skeppsbrott så här? Just du fastnar. Ja, det luktar inte som pals i alla fall. Ja, den här ön är ett levande helvete. Okej. Okay. Folk kommer här som har försvunnit och den där nedrans palsen. De äter upp allihopa, så var försiktig där ute. Här, ta lite basic supplies. Du behöver om du ska tuffa upp det lite grann. Åh, 10 trä. Tack så mycket. Ja, där har du. Kan jag smaka till dig? Ja! Ja! Då! Jag ska skriva! Chikupa! Just det. Och jag fick ett ägg och lite poultry. Okej. Okay. Fighting revenue pad with the bare hands is the best idea. Try to build a work with. Okej, okay, men jag ska fixa det. Jag ska... Det var bara för kicks. Jag vill bara se om det gick. Jag tror att om jag dör... Då respawnar jag bara på typ ett ställe. Och så kan jag gå och hämta grejer när jag tappar saker. Så det är inte världens undergång i alla fall. Här, vad är det där? Ooh, det var sådana här fragment vi behövde. Red berries. Okej, okay, men om jag smackar dem här nu då. Ja! Ah! Det här känner vi igen. Build B to build a pal box from building to construct a base. Men det vill vi ha. Jag vill ha en pass. Och det var min stamina. Jaha, jag fick kanske wood hela tiden där. Okej. Okay. Snyggt. Så där. Men jag ska pröva göra en workbench då. Oj, jag har ganska mycket trä nu. Men om jag då gör den... jag vill att det ska vara lite stabilt. Sådär. Hold F to build. Åh, så det är build speed. Okej, okay, all right.
Jag inser just nu att det finns en tutorial uppe till högra hörnet som jag inte såg förrän nu. Open the option menu with escape. Check the survival guide. Ja, där. Okej, jag förstår. Ja, men det där löser sig. Det är bra att det finns. Open technology screen from the menu and unlock palosphere. Ja, men det var väl den grejen jag vet inte. Ja, precis. Nu, den hade råd med den nu. Och nu har jag gjort det. Ah, crafted palosphere. Det gör jag det här. Men jag ville ha de här grejerna. Vad är det här? Pick stone axe. Jag vill ha stone axe och så vill jag ha... Jag vill ha en pickaxe. Jag struntar den andra. Jag bara, det är fine. Det här var lite kul. Jag gillade det lite speed och grejer. Och så. Acquire, tack. Oh! Kan jag... Wow! Det var ingen liten det där. Hur kan jag se... Oh, här har jag weapon equipped. Hur kan jag byta mellan dem då? Jag tänker, kan jag hacka den här till exempel nu? Oh, ah! Är det durability på mina grejer också? Det är den stora frågan. Jag fick en fragment där också. Det var ju råbra. Okej. Okay. Då kollar vi den här nu då. Men jag vill bygga två sådana. F. Ta en stund och greja på, men... Okej. Okay. Nu har jag då... Då har jag två spheres nu. Acquire. Press Q to throw a sphere and capture a pal. Weaken pals are easier to catch. Alltså, just, det är typ så här real life Pokémon, vad roligt. Nu vill jag ha en stone axe, tänkte jag. Då har jag de två grundgrejerna. För jag måste bygga de andra grejerna också, tänker jag. Den här blir bra. Så, hur kan jag gå emellan dem på något sätt? Nej, jag acquired inte. Nu då. Oh, okej, jag kan scrolla. Ah, då kan jag gå hit och smacka lite bättre här nu då. Heja! Jajamän. Okej, snyggt. Men nu vill man ju ha en liten lodda och börja samla på sig saker. Här fanns ju mycket material, så det var ändå göttigt. Det känns som att det var så himla stor yxa det här, men... Okej. Man får lite XP av det mesta här. Det var ju trevligt. Kan jag bara lägga undan den? Nej, okej, bra. Jag måste bygga de andra grejerna också. Här har jag en torch. Och här har vi en club. Den vill jag bygga, tack. I need a club. Det är lite durability som gått ner på den där, ser jag. På själva workbenchen. Är det en grej alltså? Okej. Okay. Då bygger jag en handheld torch. Kan vara bra om det blir kvällen. Det kommer ju definitivt bli kvällen. Jag har en unused stat point igen. Rackarns. Fire. Wow! Okej. Okay. Okay, och så här, club. Yeah. Okej. Okay. Men du, om vi ska gå och jaga Pokémon nu då? Nej, ursäkta, pall. Hallå! Oh! Vad är det för material? Undrar om... Oh, kolla den. Okej. Okay. Den stora vågen jag inte gå på än. Den känns farlig. Så vi går på den här först istället. Vi tar sånt här. Oh, det är Paldium Fragments. Okej. Okay. Ja, det kan vara bra. Det behöver vi för att göra fler sådana där kastbollar. Där har vi lite rävusling. Den ska vi gå och smacka till. Nej, den stack vidare. Finns det... Vi tar kanske... Finns alla sorter här? Det finns massa sorter här. Lamball. Ursäkta mig. Nej, okej. Okay. Ja! Just det. Nu är det. Oj, jag råkar kasta direkt. Capture rate 100%. Oh, let's go! Lamb ball. Okej. Okay. Works a bottomless stomach. Okej, okay. E. Kom fram. Hej, hej. F. Fluffy shield. Lyft dig upp, du har som sköld! Nej! Åh, nej! Men du, hur får jag tillbaka? Trycker jag på E? Okej. Åh, nej! Ja, jag har sett att man kan använda dem som vapen och allt möjligt, så det var ju jättekonstigt. Åh, vad sjukt! Håll upp den som en liten... Du, där har vi. Du, där. Upp, oh, hör du. Hör du? Ja. K
Kattiva! Nu du. Ja! Åh, visst hade jag 100%. Jajamän! Command pass. Så trycker jag på trean. Där har jag den där. Kattiva! Kattiva! Okej, men... First capture experience. Okej, vilket bonus där. Det är massa grejer som händer. Jag hänger inte riktigt med. Spännande. Det var en till sån här starter jag såg. Men om jag nu vill använda lite stats. Technology. Structures. Wooden chest. Där har vi den. Det vill vi ha. Fast här finns structures som där. Jag vill hellre ha sån där först. Kan jag köpa alla kanske? Okej, jag måste ha mer sten för repair bench. Campfire. En pallbox. Storing pals. Pals inside gradually... de får tillbaka HP. Det vill vi ha. Nu köper jag bara allting så jag kan bygga dem sen. vi behöver mer sten för den där också. Men då kan vi liksom bygga lite minibas. Kul! Okej, det är lite kul. Det är lite spännande. Jag måste ha lite sten. Måste ha massa sten. Jag behöver massa sten i sig just nu. Måste bygga någonting sen så. Ja. Bra om inte var så aggressiva här i alla fall. Och just det, jag glömde bort att jag har stat point också. Ja. Det var här bara direkt. Jag har en stat point. Vill man ha... jag vill ha workspace, fast det är inte essential. Det är bättre med stamina, tror vi. Jag har lite stamina, det är inte kul. Vi orkar jobba mer. Hej kompis. Ajajaj. Build up a pal box in an open space. Det här är kycklingen. Det var kycklingen som var den tredje. Kom hit! Jag vill hitta ett bra ställe att bygga en liten bas på. Det här var kul. Jag vet inte om man vill komma ner en bit kanske. Det känns som att det var lite crazy här uppe. Du, hej. Jag har ingen till sån där grej nu. Ja. Rackarns. Wow! Okej, jag blev lite sådär... Wow! Okej. Okay. Jag kommer inte att titta på saker just det. Jag har ingen aning om någonting här. Wow! Okej! Okay. 38 Mamorest! Wow! Penguret! Malpeka! Jag vill bygga ner vid stranden. Så kan jag komma upp och fånga lite andra grejer sen. Det blir jättebra. Måste bygga en liten bas. Sen ska jag fånga allihop. Fånga allihop. Det här är en teleporterställe. Perfekt ju. Om man bygger basen bredvid det här stället så blir det ju råbra. Hej. Låt attackera inte mig, är ni snälla. Okej. Okay. Så nu... om jag då vill... Fairsphere, nice. Och då vill bygga min bas typ här. Här var det lite spännande. Vad är det där? Det är en till liten Palsphere. Vilken tur. Det var en till. Och här är ju en sån där kyckling som jag gärna vill ha. Så... god jul! Hia! Ja! God morgon! Ja! Och haja! Det är 89% bara på den. Okej! Search for new pals. You receive XP caption. Okej, man har XP på det. All right, jag förstår. Har jag ännu mer stat points nu? Jag gick upp på level igen. Vilken tur. Kan man minska också när man gått upp? Jag vet inte. Mycket mer 2 bara, verkligen. Work speed. Ja, men det blir kul. Vi gör en work speed. Why not? Du vet... Oj, nej, det var inte meningen. Jag kan slösa en sån. Det var inget bra. Hej, vad är det här? Vad håller de på att bli dålig? Kan jag... okej. Okay. Jag råkar bara ge till den. Det blir bra. Okej, så ser jag 200 av 400 kan jag bära. Men om jag vill bygga här nu då. Hur går jag mellan? Foundation. Okej, men bygger här då. Build. Okej. Okay. Bygger en del. Och så bygger jag en del.
Åh, hej pingelin! Ah! Jag håller med. Okej, okay, så då har vi lite... Här har vi lite hangout nu då. Det blir jättebra. Då om jag går till den där och så gör jag en ny workbench. Den vill jag ha där. Perfekt. Bong, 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 bong. Det här blir ju spännande. Bygga en liten bas. Vad kul. Sen hade vi en... Jag vill bygga den där... Den där. Wow, vad stor den var. Eller va? Kanske behövde mer... Nej. Ångra. Förbaskat. Bort. Okej. Okay. Nej. Det är kul. Det är inte... Vill jag att det ska vara build menu på... Men det är på B, så det är lite udda, men det kanske är fine. Okej. Och jag bygga en här nu? Det var inte meningen. Det blev sne. Ah, weird. Okej, men det är fine. Vi gör så här nu då. Tar den där. Och... Must all floors... Okej, men vi bygger den här då. Där har vi den. så. Här har vi ett pärlcenter nu då. Yeah, okej. Okay. Base upgrade. What? Management. Om jag vill lägga in dig här, får du healas du sakta då? Du gör det. Kolla vad bra. Okej. Okay. Vad är base upgrade då? Build wooden... Okej. Okay. Deploy a work pal to the base. A work pal? Va? Vad är en work pal? Hur gör jag det? Jag har ingen aning. Okej, okay, vi kollar storage nu då. Ivywood! Rackarns, vi fixar det. Ja! Jajamän, här har vi den. Bra om man har en bas bredvid lite trä. Jajamän. Det är en ganska stor skillnad när man... Oh, det blir ganska stor skillnad när man har med stämmerna. Jajamän. Just nu ser jag att jag faktiskt hade den där... man ser item, hur mycket items eller hur mycket weight jag har där, precis under där. Så att när man vaknar till så ser man sånt. Perfect. Då har jag byggt en wooden box. Och så gör jag den här då. Yeah. Och så F. Place a pal in the base. Base pass out in your pal box. And they will help the base... With their works to build... What? Pals at the base. Ja, jag kan ha en där för hänger min bas. Okej. Okay. Men då om jag... Vad ger det mig? Eller vad då? Men du har ju... Du där. Är du min kompis nu här i basen? Eller vad då? Jag förstår inte vad du gör! Åh, du samlar på grejer! Okej. Okay. Bar du in det till basen nu? Det var inte så dumt. Det var inte så dumt alls. Kan jag då bygga en liten stairs upp här nu då? Sådär typ. Oh! What? Men var inte det lite coolt? Är du rädd för elden eller varför springer du? Gathering? Nämen! Är det ett sånt spel? Security setting. Men det är bara jag. Det här är ju inte en öppen server. Så. Without beds will get stress. Vadå, har de ingen... Hur bygger jag... Vadå? Campfire. Vill jag ha det här på? Det känns ju lite läskigt. Men all right. Vi bygger den här. Där får den bli. Perfect. F. Jag blev lite inne där. Det var coolt. Den hjälper mig bygga. Ah, tack. Duktig. Hur... Lyft. Yeah! Okej. Okay. Oh, nej. All right. No work available. Switch automatic work. Okej. Okay. Palbox upgrade available. Jag förstår inte. Det händer mycket grejer. Okej. Okay. Upgrade. Max pal... Okej. Okay. Max number of bases. What? Så jag kan ha en till pal här nu. Men jag tar fram, då får det vara en, får du ta med här kanske, det är bra. Jobba på. vad behöver jag för upgrade? Det var lite kul, det var lite rolig grej. Build shoddy bed. Shoddy bed, okej.
Jag måste, men först och främst måste jag göra lite mer foundation här. Can't build. Okej. Okay. Det var någonting i vägen där. Åh, oh, nej, jag kan inte ge fler samtidigt. Men då vill ha en här så där till exempel. Ah. Men då kan man ta en sån här kanske. Alltså, killen. Wow, vilken bas. Wow. Ja, så här kanske. I don't know. Det blev basen kanske, det blev lite dåligt placerat här bredvid den här, men jag tänkte det var lite kul. Jag tänkte det var lite kul om man kunde här, kan jag ta bort den här grejen? Eller kan man ta disassemble? Typ så, ja, precis. Bort med den. Och så har man ingången här borta istället. Att man har den typ den här kanske, så där. Ah, för då har man ingång så. Ooh. Jag vet inte. Där vill jag, men special för sig. Oh. Så det är någonting i vägen där. Mm, annoying. Okej, okay. jag vill liksom bygga in den där teleportersgrejen lite grann. Sån är jag. Jättenödvändigt. Kan man ha med en dörr? Jag har ingen dörr än kanske. Jag kan, det här kan jag inte bygga, så det är fine. No more materials. Okej, okay, bra. Eller inte bra, men okej. Okay. Men vi kollar på Haldeck. Där har vi de här. Neutral. Ah, oh, cute. Och sen så har vi Technology. Den där kan jag fortfarande bygga. Men jag måste ha massa wood på den. Wow, varför blev det... Åh, oh, jag är hungrig. Okej, okay, men gör den där. Oh! Men hur äter jag då? Acquire, tack. Consumable. Kan jag lägga den på mig? Eller högerklicka? Danne. Åh, oh. Oh, den orange. Okej, okay, ät den där till mig. Jag är hungrig. I see. Okej. Men nu vill man ju ha lite ljuskällor också. För det här blev ju jättejobbigt om jag är så kall. Åh, så kallt. Jag förberedde inte för det här. Okej, okay, vi måste ta bort allt det här så springer jag in. Jag vet, jag ser jag gillar mig, men det är fine. Det är fine. Uff, det är bra. Hej, här står jag vid elden. Okej, okay, så kunde jag nu kan jag göra den här. Technology, och så gör vi en repair bench. Ja, men nu skulle jag vilja göra structures då. Vad finns det här? Finns det repair kit? Cloth? Så vi kan göra armor. Straw. Vad sa armor finns här nere så det behövs inte. Så vi gör, men den där vill vi ha. Och straw pal bed. Men det är klart vi måste ha det. Okej. Okay. Snyggt. Så om jag gör dem nu då. Men gissas vad de ska hålla på. Straw pal bed. Men hur kostar den? Ingenting. Ja, men vi bygger dem här då. Så. Hold. Jag gör det endast det bästa för mina pals. Eller hur? Det är så, det är det som gäller. Oh, Jesus, jag håller jobb att frysa ihjäl, men det är en annan. Okej, okay, så varsågod. Var tog min andra pal vägen? Han bara gått och hängt i skogen. Han går och hänger och slänger. Men vill jag, kan jag då, om jag sätter till sån här nu. Så. Perfekt. Så hade jag en säng också. Då kan jag bara göra den och bara sova. Det är bra. Så. Precis. Perfekt. Capture. 5 lämbel. Och jag har fått uppdrag. Det är ett specialuppdrag att göra det. Det måste vi göra. Jag är så kall. Jag var inte beredd på att det skulle vara ett sånt system i det här spelet, måste jag säga. Med wood. Rackans! Jaha. Ja, men det är fine. Jag går ut i... Jag ser ingenting, men det är fine. Varför kan jag inte hålla upp den andra samtidigt för? Kom igen. Håll upp facklan samtidigt. Åh, det är så kall. Det är så kall. Det är så kall. Uff. Okej, okay, jag måste ha lite till. Lite till. Åh, oh, det är bra. Tillbaka. Det är så kall. Okej, okay, bra. Shoddy bed.
En åt andra hållet, tack. Här, där får den vara. Perfekt. Perfekt. Man inte måste ha en eld här emellan någonting för att man inte ska frysa upp, men I don't get it. Don't get it. Jag måste fånga mig en kris. Så bra, slip. Cannot use bed without a roof. Nähä? Okej. Okay. Wooden roof. Där. Så. Yeah! Viktigt! Hur kommer det gå natten över nu, eller vad är det som händer? Vila bara. Okej, natten gick inte över. Förbaskat. Palbox upgrade available. All right. Sure. Det kommer en till pal. Yeah! Okej, okay. Ja, men du, då tar vi in den här. Det blir jättebra. Perfect. Men då måste vi ha en till sån här också, rackarn. Så ska det vara så här för. Infrastruktur. Nej, just det. Där, tack. Ja, tack. Jag blir med wood igen. Det skrämmer mig med många gubbar. Och den sprang bara förbi. Vilken tur. Du vill inte slåss med mig, va? Ja, du är rädd för mig. Bra. Som du borde. Probably a little bit of a slacker i en som är inte okej. Okay. Not okej. Okay. Då känner man att basen kanske skulle varit där jättemycket material. Det kanske hade varit bättre. Men det kanske kommer mer efter tiden. Vad vet jag. Då vill jag bygga en till sån här. Tack. Där. Kan ni bygga den utan att... Behöver inte jag göra det, eller? Okej, okay, det kan ni göra. Snyggt då så. Bra. Snyggt. Då ska vi se. Vad har vi i production nu? Då har vi en repair bench också. Den kan vi bygga här då, antar jag. Där. Perfect. Och är det inte... Jag måste göra sådana. Hur många... Jag har bara råd med en. Ja. Oh, det är fine. Yeah. Nej, det var... det var inte meningen, kompis. Sorry, bro. kan jag snöra av lite grejer här nu då? Det kan jag. Det är inget såhär. Det är take all. Oh, nej. Move all. Move right. Quick stack. Men vadå, kan jag inte lägga in all... Ja, okej, okay, det kan jag. Jag förstår. Viktigt här nu. Så, då kanske kan lägga över dem bättre egentligen, men det är fine. Okej, okay, så, bra. Ska vi... jag måste fånga fler får. Och jag måste se... Det var bara wood, okej, okay, bra. Så du har latare eller är du fiende? Du är en fiende, tror jag. Eller så är du en kompis. Du kan vara en kompis, okej, okay, det är fine. Open menu. Vänta, va? Fyra. At a party. Oh, pet. Ja! Åh, det här är lite cute. I like it. Okej, okay. Oj. Ja, ni går och jobbar på, ni. Jobbar ni tillsammans eller? Nej, jag tog varsin grej. Okej, okay, bra. Du är level 11, det tror jag inte är en bra idé. Men du däremot, hej kompis. Ja! Sorry! Sorry, not sorry! Jo, okej. Okay. Åh, jag tror den här cirkeln är basens storlek nämligen. Ah! Men hörni, låt mig... Au. Åh, jag hade bara en sån här nu, men... hoppas det går. Nej, det gick inte! Men jag har ingen... Jag tror att det här... Ja, precis. Det måste ju vara att det här var basområdet nu då, den här cirkeln. Ah, jag ska sätta den annanstans. Ah, det är fine. Jag måste ha mer trä för att göra fler sådana där nu då. Så det går bra. Alltså, kolla den där! Vad stor! Jesus! Den var lite läskig. A visitor left the base. Hade jag en besökare? Okej. Okay. Där får man se. Måste ha massa trä. Jag la ner mycket tid på att göra all basmaterial, men... Så jag borde kanske egentligen ha flyttat basen. Det är fine. Man måste testa sig fram, tänker jag. Det är alltid kul.
Increase your player level by capturing 30 pals. What? Okej, okay, men då måste jag ha mycket mer. Håller de på att slåss eller? Nej. Okej, okay, han håller på att samla material där. Bra. Duktiga de är. Jag blir imponerad, hörni. Jag ska bygga så många såna här jag kan. Max. 5. Okej, okay, bygga alla 5 då. Hjälper den till nu? Åh, San. Heter den San? Tack, San. Oops, det var inte med på grupp. Det är samma knapp. Sorry, kompis. Jag vill klappa dig. Kan jag inte göra det? 4. Duktig du är. Åh, det här var lite cute. Alright, I like it. Nu vill jag gå för... Åh! Oh! Åh, oh, okej! Okay. Du, det här känner vi igen. Det är likt någonting annat, tycker jag, men... Kremis! Här har vi den. Kom igen. Åh, oh, åh! Oh. Yes! Kremis! Ja, oh, den jämförs med lambal, men har finare wool och temperament. Okej, okay, all right, okej. Okay. Gissas vad du och jobbar fram stenar här. Holy moly. Wow. Duktig du är. Var det... Vad var där uppe? Jag tror det är en del så mycket där. Så kan det gå. Så kan det gå. Ta någon sån här grej, tack. Den där vill vi ha. Finns det några coola pals här omkring? Hallå? Oh. Vad är detta här? Common egg. Put in an egg incubator to incubate pal eggs. Nämen. Inte förvånad i och för sig, men I like it. För visst är det så, för nu kan jag teleportera mig mellan de här punkterna till exempel. Så jag kan fara till min bas här. Det där är inte min bas. Min bas är bredvid här. Dismantle the base. Så jag kan bara göra det med en knapp här. Om jag då vill åka... Nej, jag kan inte teleportera mig dit. Men om jag är vid en teleporteringsställe så kan jag ta mig till min bas väldigt snabbt. Kolla på den. Holy moly. Kommer den bli jätteaggressiv när jag kommer nära? Jag vill inte slåss mot den, men jag måste bara kolla läget. Hej, hej! Hej. Ja, ah, det är lugnt. Finns det någon... Ja, vilken level var jag nu då? Jag ska kolla. Jag är level 5, okej. Okay. Inte så jättebra kanske. Jag kan inte HP. Så har ni jag. Och vi äter lite såna här, tänker jag. Stanna. Mm. Fresh. Okej, okay, vad var det? Jag hade uppdrag... 5 stycken lambals. Okej. Okay. Wow! Det vill jag ju fånga. Det var ju råcool. Ja! Ja! Just det. Ah! Där. Attackera den! Det är fine. Jag är med. Vi hjälps åt. Critical. Nej. Jag är rädd. Jag missade mycket. Jag missade hela tiden. Okej. Okay. Nej. Stopp. Där har vi den. Och så sen. Ja! Det var låg capture rate. Men det kanske blir bättre. Kom igen. Ja, nu. Yeah! Flame organ. Kom tillbaka nu. Du ser skadad ut. Det känns inte bra alls. Fox Parks. Bästa namnet. Fox Park. Vad är det här då? Small Pal Soul. Okej. Okay. Ligger den bara där och hänger? Där ser man. All right. Spännande. Ja, det här var lite fräckt, måste jag säga. Väldigt intressant spel. Och då som händer om jag... Ska vi experimentera? Vi experimenterar med basen. Tänker jag. Och se om vi kan disassembla och sen bygga upp det på ett annat ställe. Och så prövar vi göra en till episod på det här. För jag tror att det här känns spännande. Och
Jag tror att ni kommer tycka det är kul också. Vad vet jag inte? Jag vet inte. Skriv vad ni tycker där nere i kommentarerna. Eller vi kollar. Vi ska se. Kan vi bara se hur vad man gjorde? Dismantle. Some structures will not disassemble, will remain. All palace the base will store new power box. Will not cost them to disappear. Ja, ja, ja. Okej, okay, sure, vi gör så. Wow. Wow. Okej, okay. Så det var inte jättemycket som pajade. Det var bara typ den här grejen. Okej, okay, coolt. Här är en kista nu. Du kunde inte sett den förut. Måste öppna den. Open, please. Low grade medical supplies. Okej, okay, coolt. Ah, ja, men jag bygger upp en bas till nästa episod. Det blir jättenice. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera nästa gång. Yes and no. Hej då!